Fredsnätverket i Miljöpartiet Göteborg. Och vi är en intressenätverk för medlem i Göteborgs avdelningar. Vi har vår mål inkluderar att medlem ska få en bättre förståelse av den svenska militärens roll i FN, EU, Partnership for Fred, NATO. Vi vill påverka politik internt i partiet genom att skriva motion. Vi vill påverka politik externt genom att anordna seminarium, konserter och action. Som också ger tillfället att samarbeta med andra organisationer inom Göteborgs fredsrörelse. Nätverket har funnits i ett år och vi har anordnat bland annat ett samtal om krig och kvinnor på språkcaféet. Ett koncert med aktivist troubadour David Rovics, International Dog for Fred i samarbete med Fredsham och ett palestinska solidarisk afton med palestinska ambassadören. Vi hoppas att anordna en action nästa månad på 17 april som är International Dog emot military spending. Och vi hoppas att anordna ett studiecirkel till hösten. Vi har deltagit i Fredsham sedan september och vi glädjer oss för att fortsätta samarbeta. Tack. Jag måste hämta mina papper och se vad jag har. Gudrun Tyberg för Kvinnor för Fred. Jag har varit med i Fredsham ett antal år. Hur länge är det ingen som kommer ihåg? Inte ens jag. Så är vårt huvudtema är kärnvapen och kärnvapennedrustning. Och vi har jobbat med det genom budkaveln där ni, väldigt många av er var med och jobbade för en kärnvapenfri värld. Så att budkaveln är det stora projekt vi har drivit de senaste åren tillsammans med det här projektet som jag presenterade förut i irakiska Kurdistan. Det är våra största projekt. Nu har vi satt igång en studiecirkel, tyvärr i Stockholm, som då gör att vi medlemmar kan utveckla oss och få mer kunskaper i just de här frågorna som... Jag är inte med. Den heter... Den närmaste föreläsningen där heter Rymdinstallationer för krigföring. Och det handlar om kärnvapen, det handlar om norsk militarisering av polområdena och det handlar om rymden, Europa och rymden och Galileo-projektet som många av er kanske känner till. Och det, den studiecirkeln gör att vi, Kvinnor för Fred, då, ska få mer kunskap. Det är framförallt det som den syftar till. Sen här i Göteborg så vill jag bidra till den här plattformen som ju är, vi hoppas ska kunna komma ut av den här dagen idag, ett embryo till i alla fall. Där har jag fyra teman som jag vill presentera. Och det ena är kärnvapennedrustning och det andra är militariseringen, motverka militariseringen. Och det tredje är alliansfrihet och det fjärde är att befordra en fredskultur. Det är de fyra temana som jag har skrivit ner och som vi kan diskutera framöver under dagen naturligtvis. Men sen har jag en del annat jag vill säga, men det kommer lite senare. Det där var en presentation av Kvinnor för Fred. Tack. Bra. Ja. Tack. Mitt namn är Gunnar Lindberg. Jag är medlem av Occupy Göteborg. Men vi som är här representerar antivapengruppen som nyligen är bildad och vi är ungefär 10 medlemmar. Vi håller på att lära oss och vi har inte några färdiga konkreta projekt ännu, men vi räknar med att antingen själva organisera eller delta i någon demonstration mot vapenexporten nu under våren. Vi håller också på att ta fram ett manifest som är
i princip är riktat mot över hela världen. Och jag ska läsa upp inledningen som är allmänt hållen och jag tror att de flesta människor i hela världen kan hålla med om detta. Människan utvecklades i Afrika. De första små grupperna var jägare och samlare. De kunde överleva i en vacker men ofta svårbemästrad omgivning genom att samarbeta. Emellertid kunde strider bryta ut och två grupper möttes. Nu, flera årtusenden och civilisationer senare, är jorden befolkad av ett mycket stort antal människor. Vi har idag komplicerade globala och lokala system som ger en bra tillvaro för en stor del av mänskligheten. Tyvärr har vi också fruktansvärda vapen av alla slag som kommer till användning i stora och små konflikter. Alla typer av grupper, stora och små, vita och färgade, fredliga och aggressiva, har under historiens gång blivit förödmjukade eller förtryckta. Vissa grupper har nästan blivit utrotade. Kränkningar och orättvisor har hos de berörda eller deras ättlingar skapat revanschkänslor och krav på ursäkter från förövare eller deras ättlingar. Ett fåtal ursäkter har också getts, men flera borde ges. Trots alla framsteg finns det fortfarande en stor mängd fattiga människor i världen och många stater har långt kvar till det välstånd som är vanligt i västvärlden. Ansvaret för detta dåliga tillstånd vilar till stor del på västvärlden. Sen håller vi på att diskutera konkreta punkter med vädjanden som vi hoppas också de flesta människor, även den värsta demokratin eller diktatur kan hålla med om. Men så småningom hoppas vi inte kommer fram något konkret om detta. Ja, tack för mig. Tack så mycket. Anna-Lena Widlund, Internationella kvinnoförbundet för fred och frihet, förkortas IKFF. Vi kämpar mot militariseringen av världen och vi har en global nedrustning. Vi kämpar mot kärnvapen, för kvinnors rättigheter. Och här i Göteborg så har vi precis haft ett nordiskt möte där folk från fyra olika nationella förbund, Finland, Danmark, Norge och Sverige då möts. Och där gjordes ett uttalande som ligger här framme och det är alltså mot militariseringen av Norden, som jag kan tala om. I Göteborgskretsen så har vi koncentrerat oss bland annat på det här med skärgårdskriget. Och vi hade tidigare då på Bokmässan ett seminar om krigsturism. Det kan jag också ta. Så att det är lite kort och gott vad vi gör. Så tack ska du ha. Jag heter Monica Ingvall och tillhör bland annat yrkesgruppen mot kärnvapen och specifikt jag själv är handläggare mot kärnvapen. De flesta yrkesgrupper mot kärnvapen bildades under kalla krigets värsta dagar på 80-talet, början av 80-talet. Och Gunnar Westberg som skulle bli första talare här tillhör läkare mot kärnvapen som är den största gruppen som finns över hela världen kan man säga. Med olika benämningar som finns läkare mot kärnvapen i hela världen. Och tanken bakom att man har en yrkesgrupp mot kärnvapen kan ju vara lite främmande, för egentligen är man en människa mot kärnvapen. Men tanken var att man via sitt yrke ofta möter människor som kanske inte har tänkt på de här frågorna, kollegor, de man möter i sin yrkesutövning. Och att man den vägen lättare kan bilda en opinion mot kärnvapen genom att sprida information. Så det här är väl tanken bakom att just ha yrkesgrupper mot kärnvapen. Och vad vi finns huvudsakligen nu i Göteborg och Stockholm och jobbar här i Göteborg mycket med att vi brukar arrangera en manifestation på Hiroshima-dagen den 5 augusti. Det är ett av de stora arbetsområdena vi har och sen vi kommer på bokmässan och på skolan där vi har möjlighet att träffa folk och informera. Jag tillhör Svenska Freds- och skiljedomsföreningen som det heter. Vi brukar förkorta den i Svenska Freds. Och det är, om jag får skryta lite, Sveriges äldsta och största fredsförening.
Eller hur? Vi brukar sitta där, ja. Ja, och vi har ju kansli på Stockholm och som ju arbetar mycket för att påverka politiker och går ut i media. Ni har säkert sett vår ordförande Anna Ek talar ibland i tv och så här. För att när det gäller frågor som har med militarism eller med sådana frågor så alltså brukar Svenska Freds liksom tillfråga om vi vill yttra oss. Så att vi har en stark position på det sättet. Men sen har vi, nu kommer jag till det som vi har ju olika lokalföreningar. Och här i Göteborg har vi en lokalförening med över 400 medlemmar, eller hur? Och det är ju inte så många. Alla kommer ju inte på mötena, men vi har ju en styrelse. Jag har blivit ganska nyligen varit ordförande i lokalföreningen. Och jag har hela tiden tyckt att stora, goda frågor ska goda krafter samverka. Så jag är så glad för Fredsam som jag kom med ganska snart när jag flyttade hit till Göteborg och började komma med i fredsarbetet. Och upptäckte att där har jag ju så många likasinnade. Så jag är väldigt glad för det här med den här plattformen som vi tänker på. För det ska bli så roligt att samarbeta om de här frågorna. För det är ju så ledsamt att vi behöver ju inte uppfinna hjulet två gånger liksom. Utan fredsfrågor är någonting som ligger oss varmt om hjärtat. Och ju fler vi är, ju starkare är vi och kan komma ut med vårt fredsbudskap som är gemensamt för alla här närvarande. Tack. Hej, jag heter Fatima Raisi. Jag tillhör Forum för mänskliga rättigheter och demokrati i Iran. Det är en partipolitisk religiös obunden frivillig organisation. Vi har grundat oss i Göteborg sedan cirka 12 år sedan, men har även medlemmar i hela Sverige nu och över Norden. Vårt syfte är att stödja individer och olika folkgrupper, mest Iran. Och även försöka, jag måste använda fusk, kränkningar av de mänskliga rättigheter som finns. Vi har samarbete med olika organisationer i de frågor som är relevanta för oss. Bland annat Fredsam, den sista tiden, FN-förbundet, Amnesty, rättighetscenter, olika MR-organisationer både i Iran och internationellt. Vad kan jag säga mer? Vår uppdrag är att vi försöker att skapa nätverk för att både utvecklas och ge information till våra samarbetsparterna. Även har demonstrationer, protestaktioner, vi har seminarier, studiecirklar för våra medlemmar, bland annat. Jag tror att det räcker. Tack ska du ha. Evert Egerlind i Kristna Freds, där vi också har präster, pastorer och diakoner med kärnvapen som en sektion. Och Kristna Freds, vilka olika saker som finns på programmet där, det finns en broschyr nere på bordet där. Och jag vill också nämna att vi är väldigt engagerade i det här ekumeniska följeslagarprogrammet för Palestina och Israel. Och vad vi sysslar med här i Göteborgsavdelningen, som jag närmast då tänker på nu, det är
först vi är 120 utskick medlemmar. Det är väl lite fler medlemmar, för det är ibland familj och ibland par. Det finns lokalföreningar i Alingsås och Kungälv närmast. Och icke-våld och konfliktlösning har vi arbetat med ganska länge. Och också, som jag sa, med det här följeslagarprogrammet mot vapenexport. Där har vi gjort aktiviteter inför valet bland annat med riksdagspolitikerna. Och det fjärde som jag i så fall skulle nämna av det som är, det är att vi också har varit inblandade och är inblandade i interreligiös dialog. Det har ju bland annat varit fotboll mellan präster, imamer och även rabbiner. Och det där fortsätter, även om vi inte har huvuddelen av initiativet i den aktiviteten, så är det flera från oss som är med i det. Och jag tänkte bara nämna att vi gläds över invigningen av det interreligiösa centret på Kyrkogatan 25 som kommer att vara den 20 april. Jag kan inte upprepa fler datum sådär, men jag tycker det är en sak som känns viktig för oss. Tack för det. Tack så mycket. Kyrkogatan 25. Och det kan ni titta in, för det ska vara ett ganska stor del av det. Så när det invigs alltså den 20 april, så att det är lite kvar. Ja. Men när ni går förbi 2018 25, så se om det är öppet där, för att kommer att finnas någon anställd och det finns möjlighet att ha aktiviteter som är efter ett visst, vad ska jag säga, program. Jag heter Karin Niklas Karlsson och jag är representant för Lärare för fred. Vi har vår styrelse huvudsakligen här i Göteborg. Det är en fattig, alldeles för liten förening, borde ju vara jättestor egentligen. Och det betyder att jag inte har pengar till att få folk att resa till våra möten och så det är faktiskt att vara flera stycken här i Göteborg. Vi jobbar ju naturligtvis med utbildning för olika åldrar, från de små föräldrar och upp till vuxenutbildning. Framför allt för att få in konflikthantering och den konstruktiva konflikthanteringen och verka för en fredskultur. Och dessutom emot då naturligtvis kärnvapen och mot vapenexport och så. Men nu för tillfället är det så att vi som verksamma i huvudsak eller i stor utsträckning arbetar med konstruktiv konflikthantering rätt mycket på lokaler och skolor och sådär. Och vi bjuder in till ett möte den 29, alltså nu på torsdag, 29 mars, tillsammans med Lärarförbundet. Och det kommer då att handla om den här mobbning och Skolverkets senaste rapport om utvärdering av metoder mot mobbning. Vi arbetar för skolmedling och för olika metoder att få en fredligare, mer harmonisk värld. Mindre våldsamt, icke-våldsamt. Och har samma tema som de andra här, mänskliga rättigheter och nedrustning och så. Vi har en hemsida som heter helt enkelt lararefordfred.se i ett ord. Och den har jag jobbat med rätt mycket med kalendariet framförallt. Ska komma vidare med andra informationer där. Det finns annat också om metoder och det finns rätt mycket på hemsidan. Men jag ville slå ett slag för vårt kalendarium, att ni går in och tittar där. För då ser man liksom det närmaste som händer. Och eftersom jag som ska skriva den här rätt göteborgsbaserad, så är det rätt mycket det som sker i Göteborg. Och jag tar emot också. Jag kan skriva upp både Lärare för freds adress och min egen e-postadress. För när man skriver in på kommer det inte in, så hon jobbar inte med det, utan det är jag som gör det. Så kan ni skicka till mig. Jag håller ju koll på fredsam protokoll och sånt, va? Och ser att jag inte skriver in allt. Men ofta är det väldigt bra med pdf-filer, för då behöver man inte skriva så mycket. Utan då får man också den hela affischen. Blir det med en doc-fil, så ändrar jag den till pdf. Så
Så att Orust har ju kommit, deras jättefina fredsförening har ju kommit fram så att alla deras aktiviteter står ju där på hemsidan. Och Ofos har jag fått in här med onsdagskaféerna och så. Så att det är det välkomna och hör av er. Det var hemsidan. Vi jobbar på med biblioteksmässan tillsammans med övriga yrkesgrupper. Det här är en yrkesgrupp för kärnvapen. Det är ju liksom två ben kan man säga. Det är konflikthantering lokalt och globalt. Och så är det nedrustning och mot kärnvapen. Det är det vi gör i stort sett. Och vi har ju material, böcker och så. Jag skulle ut din utmärkta redogörelse för yrkesgruppen. Jag skulle lägga till en sak. Jag är ju läkare på kärnvapen också sedan många år. Och jag minns ju då vi var på 80-talet. Då var det så att man yrkesgrupperna kom ju också in med sina egna forskning och information utifrån sina synpunkter. Och då var det ju framförallt information om kärnvapenvinden. Och det var en väldigt stor information. Och sen kom andra yrkesgrupper och tog ut information utifrån sina utgångspunkter. Och vi hade forskare och ingenjörer. Det var ju väldigt stort på 80-talet. Och tyvärr är det ju inte ändra sig. Det kan fortfarande bli en kärnvapenvinden. Jag vet inte så mycket om det tidigare eller inte. Karin har också skrivit en bok. Jag skriver en doktorshandling och sen en svensk version och sen sista tänkte du nog på att hantera konflikter för vi folk. För den kan användas av många och naturligtvis också. Det är en teori och sen en koppling väldigt mycket till vad man kan säga och göra och tänka. Ja, men det var ju väldigt. Jag kan lägga ut den här i mitt jag kan skriva upp den. Är det säkert? Det kommer väl att bli så att bok och bibliotek och master i höst nu kommer att ha mycket uppmärksamhet. Hade det förra. Sedan har vi taget också som vi presenterar. Ja. Vad du står för. Ja, precis. Jag är här som representant från Vänsterpartiet. Jag är ordförande för Vänsterpartiet här i Göteborg. Och jag ska inte förklara så mycket om Vänsterpartiet. Ni vet säkert vad det är för någonting. Vi har ju historiskt sett varit ett parti som har jobbat för fred och mot krig i olika perioder. Det har ju sett olika ut. Nu närmast här så vad jag har förstått så är frågan om militarisering av den södra skärgården aktuell. Vi har ju i riksdagen i alla fall försökt att lyfta upp den här frågan så långt det går att göra där. Men vi är också intresserade av att skapa en bred rörelse här i Göteborg. För vi tror att det finns potential att skapa en sån rörelse kring den här frågan. För att helt enkelt få den borgerliga regeringen att lägga det här projektet med militariseringen av södra skärgården i valpåsen så att det inte blir verklighet. Vi vill ha en skärgård som är avmilitariserad och Göteborgs område ska inte användas för militära övningar i synnerhet när NATO-länder är involverade för vi slår vakt om vår alliansfrihet. Och i det arbetet är vi jätteintresserade att delta och jag kommer säkert ha kontakt med helt på ett annat sätt om hur vi kan driva det här arbetet för den närmaste tiden. För att jag tror att det finns nu en gyllene tid för att lyfta det här på ett klokt sätt. Så att vi får en bred uppslutning också bland alla människorna som inte är just här i det här rummet idag så att säga. Och sen ska jag säga också att jag måste avvika. Dels för att jag har en liten dotter här och så ska jag på ett annat möte här också. Så att jag kommer tyvärr inte att vara med hela dagen utan att avvika. Tack ska du ha. Jag måste citera en nyfärdad generalsekreterare i FN som skrev några år sedan. Jag blir så djupt rörd när jag ser kraften i fredsarbetet och vapen. Och det är väl vad jag känner när jag ser oss när vi har börjat träffas på våra. Så är det mer att vi snabbt berättar för
tillsammans. Får jag bara nämna Ulf Fogdo som inte är här? Ja. Jag tog med mig deras senaste nyhetsblad, både i färg och svartvitt, som ni kan ta här framme på bordet. De är väldigt roliga. Det är ett väldigt bra nyhetsblad, så det finns några stycken i alla fall. Och sen har jag med ytterligare lite information som jag har några ex utav, men jag kan inte trycka upp så många så enkelt. Men det finns alltså information om varför Abbas behöver pengar till det här projektet i Halabja. Och det finns information om ett brev som vi vill skicka, gärna från oss alla, till Carl Bildt om och tacka honom för det som stod i New York Times för några dagar sedan, närmare den 20 mars, så stod det så här: "Diplomacy is the only alternative for those seeking a lasting and sustainable solution to the Iran nuclear issue and peace in the region. The other options are recipes for war and in all probability a nuclear armed Iran." Och det uttalandet, det har han och den finske utrikesministern tagit gemensamt. Han heter Erkki Tuomioja. Och det här uttalandet, vi vill alltså tacka dem för det här uttalandet. Jag har skrivit en liten vårlig lätt, litet vårlig lätt tack. Och det låter så här, det är mina ord då, förutom det här citatet från New York Times, så säger jag så här: "När vårdavgängningen äntligen vände vinter till vår fick vi i Kvinnor för fred ytterligare ett glädjande budskap i samma riktning, publicerat i New York Times den 20 mars 2012. Så kommer då det här citatet ur New York Times. Under rubriken "The only option in Iran" uttalades samstämmigt de här orden av Finlands och Sveriges utrikesminister Erkki Tuomioja och Carl Bildt. "Vi Kvinnor för fred i Sverige gläder oss åt uttalandet och vi visar vår uppskattning genom den här skrivelsen. Det är underbart att kunna tala med vår systerförening Kvinnor för fred i Finland om detta livgivande samarbete mellan våra två länders utrikesministrar." Och det här skulle ju gå att översätta till alla våra föreningars språk, eller att vi tillsammans kan ta ett uttalande. Det lägger jag också på bordet, och om vi inte kommer överens om att skicka just mina vårlika hälsningar, vilka ju är mitt personliga sätt att skriva, så kan vi från Kvinnor för fred skicka det här. Men det finns ändå en möjlighet att vi tackar ditt och tog med mig. Ja, jag stannar där just nu. Jag har mycket mer. Gudrun, innan du går vidare eller de andra, vårt land heter inte Iran. Utan det heter Iran, men väldigt vackert, så Iran till något annat. Heter Iran på engelska? Ja, det ska uttalas så. Okay, om det är någonting från Sverige och enbart från Sverige, så svenskt uttal ska gälla, och det är samma sak för Iran. Det heter Iran. Utmärkt. Vi ska inte amerikanisera Iran. Okej, då tackar vi er. Ska vi ge dem en applåd kanske?